Lektion 1. Förberedelser för gäster. God eftermiddag, Anna. Hur mår du idag? God eftermiddag, John. Jag mår bra, tack. Vad sägs om dig? Jag mår bra. Jag ville diskutera rengöringsvanor idag. Det låter intressant. Städning är viktigt, särskilt innan gästerna anländer. Jag håller med. Var en sak du alltid städar först när gästerna kommer. Jag städar alltid vardagsrummet. Det är där vi tillbringar större delen av vår tid. Det är ett klokt val. Vad fokuserar du på när du städar vardagsrummet? Jag städar upp kuddarna och dammar soffbordet. Ett rent utrymme känns inbjudande. Det är perfekt vettigt. Har du några andra områden du prioriterar? Jag ser också till att rensa röran från matplatsen. Det skapar en välkomnande atmosfär. En ren matplats är avgörande för värdskapet. Har du någonsin känt dig rusad när du städar? Ja, ibland känner jag trycket att rengöra allt snabbt. Det kan vara stressande. Jag förstår. Gästerna dyker ofta upp oväntat. Vilka strategier använder du för att hantera din tid? Jag prioriterar uppgifter. Jag fokuserar på de mest synliga områdena först. Det är ett smart tillvägagångssätt. Hur lång tid brukar du spendera på att städa innan gästerna anländer? Jag försöker spendera ungefär 30 minuter. Det är vanligtvis tillräckligt med tid för en snabb städning. Det låter rimligt. Ber du någonsin om hjälp från familj eller vänner? Ja, jag involverar ofta min familj. Teamwork gör städningen snabbare och roligare. Jag håller med. Att arbeta tillsammans kan skapa en trevlig atmosfär. Vad sägs om dig, John? Vad städar du först för gäster? Jag är nyfiken på att veta. Jag städar alltid köket först. Det är ett avgörande område när du är värd. Det är avgörande. Vilka specifika uppgifter fokuserar du på i köket? Jag tvättar disken och torkar ner diskarna. Ett rent kök känns välkomnande. Säkert. Gästerna samlas ofta i köket, särskilt under måltiderna. Exakt. Jag ser också till att kaminen är ren. Det gör ett gott intryck. Det låter viktigt. Det återspeglar din uppmärksamhet på detaljer. Ja. Har du några snabba tips för att göra städningen enklare? Jag rekommenderar att du använder rengöringsmedel för flera ytor. De sparar tid och ansträngning. Det är en bra idé. Jag kommer definitivt att överväga det. Att hålla ett rengöringsschema kan också hjälpa. Det delar upp uppgifter i hanterbara delar. Det är en bra poäng. Ett schema kan minska stress i sista minuten. Ja, vilka råd skulle du ge till någon som kämpar med städning före gästerna? Jag skulle föreslå att fokusera på områden med hög trafik först. Det kan göra stor skillnad. Det är ett gediget råd. Tack för att du delar med dig av dina rengöringsstrategier, John. Tack, Anna. Jag tyckte om att diskutera våra rengöringsvanor. Lektion 2. Stunder av mod. God eftermiddag, Anna.
Hur mår du idag? God eftermiddag John. Jag mår bra, tack. Vad sägs om dig? Jag mår bra. Jag ville diskutera stunder av mod idag. Det låter spännande. Tapperhet kan ta många former. Jag håller med. Vilket ögonblick kände du dig modig nyligen? Nyligen höll jag ett tal vid ett samhällsevenemang. Jag kände mig ganska nervös. Det låter utmanande. Vad var ämnet för ditt tal? Jag talade om vikten av samhällsengagemang. Det är ett ämne som jag bryr mig djupt om. Det är ett viktigt ämne. Hur förberedde du dig för ditt tal? Jag tränade många gånger inför vänner. Deras feedback hjälpte mig att bli bättre. Det är en bra strategi. Kände du dig fortfarande orolig dagen för talet? Ja, jag kände fjärilar i magen. Men jag påminde mig själv om mitt budskap. Det är ett bra sätt att öka förtroendet. Hur reagerade publiken? De var uppmärksamma och engagerade. Deras leenden uppmuntrade mig att fortsätta. Det låter givande. Vad var höjdpunkten i ditt tal? Jag delade en personlig berättelse om hur samhällsstöd förändrade mitt liv. Personliga berättelser kan resonera med andra. Det gör budskapet relatabelt. Exakt. Jag tror att äkta upplevelser förbinder oss. Har du funderat på att prata igen i framtiden? Ja, jag vill dela fler idéer med min gemenskap. Det är ett lovvärt mål. Det krävs mod att tala offentligt. Tack John. Vad sägs om dig? När kände du dig modig nyligen? Jag kände mig modig när jag mötte en svår situation på jobbet. Det låter utmanande. Vad hände? En kollega kämpade med sina uppgifter och jag bestämde mig för att hjälpa. Det kräver mod. Hur närmade du dig situationen? Jag erbjöd min hjälp på ett stödjande och respektfullt sätt. Det är beundransvärt. Det kan vara svårt att ta itu med frågor direkt. Ja, men jag ville skapa en positiv miljö. Att hjälpa andra är viktigt. Jag håller helt med. Uppskattade din kollega din hjälp? Ja, de uttryckte tacksamhet. Det stärkte vårt lagarbete. Det är underbart. Att hjälpa varandra kan skapa en stark arbetsplats. Exakt. Tror du att mod kan inspirera andra? Absolut. När vi agerar modigt uppmuntrar vi andra att göra detsamma. Jag tror det också. Det skapar en krusningseffekt av mod. Tack för att du delar dina modiga stunder, John. Tack Anna. Jag tyckte om att diskutera våra erfarenheter av mod. Lektion 3. Skapa en trevlig arbetsyta. God eftermiddag Anna. Hur mår du idag? God eftermiddag, John. Jag mår bra, tack. Vad sägs om dig? Jag mår bra.
Jag ville diskutera arbetsplatser idag. Det låter intressant. En trevlig arbetsyta kan förbättra produktiviteten. Absolut. Vad är ett sätt du håller din arbetsyta trevlig? Jag dekorerar mitt skrivbord med växter. De lägger till liv och färg. Växter kan lysa upp vilket utrymme som helst. Vilka typer har du? Jag har en liten suckulent och en fredslilja. De är lätta att ta hand om. Det är bra val. Tycker du att växter hjälper ditt humör? Ja, de skapar en lugnande atmosfär. Det känns lugnt när jag jobbar. Jag kan föreställa mig. Har du också några personliga saker på skrivbordet? Ja, jag har bilder på min familj och vänner. De påminner mig om goda tider. Det är en härlig idé. Personliga detaljer kan göra att en arbetsyta känns mer inbjudande. Exakt! Det skapar en känsla av komfort. Vad sägs om dig, John? Hur gör du din arbetsyta trevlig? Jag gillar att hålla min arbetsplats organiserad. Ett snyggt skrivbord hjälper mig att fokusera. Organisation är viktigt. Hur håller du det snyggt? Jag använder förvaringslådor för förnödenheter. Det minskar röran och skapar utrymme. Det är ett smart tillvägagångssätt. Har du några inspirerande citat runt din arbetsyta? Ja, jag har en liten tavla med citat. De motiverar mig under tuffa dagar. Motiverande citat kan ge en boost när det behövs. Har du ett favoritcitat? Min favorit är tro att du kan och du är halvvägs där. Det är ett kraftfullt citat. Att tro på sig själv är avgörande. Ja, det kan inspirera till handling och övervinna hinder. Vad sägs om musik? Lyssnar du på musik när du arbetar? Jag tycker om att lyssna på instrumentalmusik. Det hjälper mig att koncentrera mig. Det låter trevligt. Musik kan skapa en trevlig atmosfär för fokus. Absolut. Jag gillar också att ta korta pauser för att gå utomhus. Det är en bra idé. Frisk luft kan fräscha upp ditt sinne och kropp. Ja, det känns återupplivande att gå bort ett ögonblick. Jag tror att balans är nyckeln till en trevlig arbetsyta. Jag håller med. Hur ofta omorganiserar du din arbetsyta? Jag ändrar min layout med några månaders mellanrum. Det håller saker intressanta. Det är en smart strategi. En ny layout kan främja kreativitet. Ja, det inspirerar till nya idéer och perspektiv. Tack för att du delar med dig av dina tips, Anna. Dessa idéer är inspirerande. Tack, John. Jag tyckte om att diskutera sätt att skapa trevliga arbetsytor. Jag ser fram emot vårt nästa samtal om att öka produktiviteten. Lektion 4. Ljudet av sömn. God kväll, Anna. Hur mår du idag? God kväll, John. Jag mår bra, tack. Vad sägs om dig? Jag mår bra. Jag ville prata om sömn och ljud ikväll. Det låter mysigt.
Ljud kan påverka vår sömnkvalitet avsevärt. Jag håller med. Vad är ett ljud du älskar att somna till? Jag älskar ljudet av milt regn. Det är lugnande och lugnande. Regn är ett vackert ljud. Hur känns det när du lyssnar? Det får mig att känna mig avslappnad och lugn. Det hjälper mig att glida iväg till sömnen. Det är underbart. Har du någonsin provat att använda en vit brusmaskin? Ja, det har jag. Det skapar lugnande ljud, liknande regn. Det låter bra för sömnen. Har du några andra favoritljud? Jag njuter också av ljudet av havsvågor. De har en rytmisk kvalitet. Havsljud kan vara väldigt avkopplande. Lyssnar du ofta på dem? Ja, jag spelar havsljud när jag vill varva ner eller meditera. Det är en smart strategi. Meditation och avkoppling är viktiga för välbefinnandet. Absolut. Vad sägs om dig, John? Vilket ljud tycker du om när du sover? Jag älskar ljudet av en sprakande öppen spis. Det känns varmt och tröstande. Ett eldstad-ljud skapar en mysig atmosfär. Hur hjälper det dig att sova? Det sprakande påminner mig om hem och säkerhet. Det hjälper mig att slappna av. Det är härligt. Vad gör du mer för att skapa en lugn sömnmiljö? Jag håller rummet mörkt och svalt. Det förbättrar min sömnkvalitet. Det är viktigt. En bekväm miljö kan göra skillnad. Ja, jag undviker också skärmar före sängen. Det hjälper till att lugna mitt sinne. Det är ett klokt val. Blått ljus kan störa sömnen. Exakt. Har du någonsin provat att använda sömnappar? Ja, jag har använt appar med sömnljud och guidade meditationer. De är hjälpsamma. Det är jättebra. Att hitta rätt ljud kan förbättra avslappningen. Vilka andra ljud tror du främjar god sömn? Mjuk instrumentalmusik kan vara effektiv. Det hjälper till att skapa en lugnande atmosfär. Jag håller med. Det kan sätta en lugn ton för sänggåendet. Tack för att du delar med dig av dina tankar, Anna. Det här samtalet har varit upplysande. Tack, John. Jag tyckte om att diskutera ljudet av sömn med dig. Jag ser fram emot vårt nästa samtal om avslappningstekniker. Lektion 5. Tidsbesparande strategier. God eftermiddag, Anna. Hur mår du idag? God eftermiddag, John. Jag mår bra, tack. Vad sägs om dig? Jag mår bra. Jag ville diskutera tidsbesparande tekniker idag. Det låter användbart. Alla kan dra nytta av att spara tid. Jag håller helt med. Vad är ett sätt du sparar tid varje dag? Jag förbereder mina måltider i förväg. Det hjälper mig att äta hälsosamt och spara tid. Måltidsberedning är en fantastisk strategi. Hur gör du det? Jag brukar planera mina måltider för veckan på söndagar. Jag lagar mat och delar allt.
Det låter effektivt. Hur bestämmer du vad du ska laga mat? Jag väljer recept som kan hålla några dagar. Jag tänker också på variation. Det är smart. Förvarar du måltiderna i separata behållare? Ja, jag använder klara behållare för att se vad jag har förberett. Det är väldigt organiserat. Du måste göra det enkelt att ta en måltid. Har du funnit den här metoden fördelaktig? Absolut. Jag sparar tid under hektiska vardagar. Jag kan bara värma och äta. Det är ett bra sätt att förenkla din rutin. Har du andra tidsbesparande tips? Jag automatiserar uppgifter när det är möjligt. Till exempel ställer jag in automatiska fakturabetalningar. Det är ett klokt drag. Automatisering av uppgifter kan minska stress och frigöra tid. Ja, det gör att jag kan fokusera på roligare aktiviteter. Vad sägs om dina morgnar? Hur sparar du tid under den rusningen? Jag lade ut kläderna kvällen innan. Det sparar beslut på morgonen. Det är ett bra tips. Det kan göra morgnarna effektivare. Ja, dessutom förbereder jag min lunch kvällen innan för att undvika morgonkaos. Att förbereda lunch i förväg är smart. Det måste minska morgonstressen. Definitivt. Vad sägs om dig, John? Hur sparar du tid varje dag? Jag använder en uppgiftshanteringsapp för att organisera mitt schema. Det låter effektivt. Hur hjälper det dig att hantera din tid? Det låter mig prioritera uppgifter och ställa påminnelser. Jag kontrollerar det dagligen. Det är en bra strategi. Att hålla sig organiserad kan öka produktiviteten. Ja, det hjälper mig att hålla fokus på det som är viktigast. Tycker du att planering av din dag förbättrar din tidshantering? Absolut. Det förhindrar slöseri med tid på obetydliga uppgifter. Tidshantering är nyckeln till att uppnå mål. Har du andra metoder du använder? Jag försöker begränsa distraktioner. Jag stänger av aviseringar på min telefon medan jag arbetar. Det är en smart idé. Att minimera distraktioner kan förbättra fokus. Ja. Jag uppmuntrar andra att hitta sitt eget tysta utrymme för arbete. Jag håller med. En lugn miljö är avgörande för produktiviteten. Tack för att du delar dina tidsbesparande strategier, Anna. Tack, John. Jag tyckte om att diskutera sätt att optimera våra dagar. Jag ser fram emot vårt nästa samtal om att balansera arbete och liv. Lektion 6. En ny tradition. Hälsningar, Anna. Hur mår du idag? Jag mår bra, tack John. Vad sägs om dig? Jag mår ganska bra, tack. Har du tänkt på traditioner nyligen? Ja, jag har. Traditioner kan ha betydelse. Det kan de verkligen. Vilken typ av tradition vill du starta? Jag skulle vilja starta en tradition av samhällsberättande. Det låter spännande. Vad inspirerade dig? Berättelser förbinder människor.
De delar historia och kultur. Jag håller med. Varje människas berättelse är unik och värdefull. Exakt. Tänk dig att samlas en gång i månaden för att dela berättelser. Det skulle skapa ett starkt band mellan medlemmarna i samhället. Människor kan dela roliga, tragiska eller inspirerande berättelser. Detta kan hjälpa andra att lära sig om olika perspektiv. Ja, och det skulle uppmuntra kreativitet och uttryck. Har du funderat på var detta skulle äga rum? Kanske en lokal park eller samhällscenter. Det skulle vara tillgängligt för alla. Dessutom kan det vara en avslappnad atmosfär, vilket möjliggör komfort. Komfort är avgörande för öppet berättande. Skulle du delta i ett sådant evenemang? Jag skulle gärna dela en historia. Vad sägs om dig? Jag skulle berätta historien om min mormor. Det låter fängslande. Vad gjorde hon? Hon reste världen runt och upplevde många kulturer. Det måste ha varit utmanande men berikande. Verkligen. Det lärde henne motståndskraft och anpassningsförmåga. Det är viktiga egenskaper. Vad mer skulle du inkludera? Jag uppmuntrar deltagarna att dela med sig av sina egna traditioner. Det kan leda till ett rikt gobeläng av berättelser. Exakt. Varje tradition har sin egen betydelse och charm. Det kan till och med inspirera andra att skapa nya traditioner. Det är målet, John. Att inspirera och förena. Vad mer kan vi göra för att främja denna tradition? Vi kan använda sociala medier för att nå en bredare publik. Det är en bra idé. Sociala medier förbinder människor över hela världen. Ja, och vi kan skapa en hashtag för att sprida medvetenhet. Vilken hashtag skulle du föreslå? Kanske hashtag community stories eller hashtag tales beyond borders. Dessa namn är tilltalande och relevanta. Tack! Jag hoppas att folk kommer att ansluta sig till oss. Jag tror att de kommer att göra det. Det låter spännande och engagerande. Verkligen. Vad tycker du mer att vi bör överväga? Vi måste involvera lokala skolor och organisationer. Bra förslag! Att involvera ungdomar kan främja kreativitet tidigt. De kan dela berättelser som speglar deras erfarenheter. Ja, och det skulle främja dialogen mellan generationerna. Det kan öka förståelsen mellan åldersgrupper. Det skulle också skapa ömsesidig respekt inom samhället. Denna tradition kan verkligen förändra vårt grannskap. Jag hoppas det. Jag brinner för att ansluta människor. Passion är smittsam och kan motivera många. Tack för ditt stöd, John. Det betyder mycket. Jag är alltid här för att stödja värdefulla idéer. Vi borde diskutera logistik snart. Absolut. Planering är avgörande för framgång. Vilket datum tycker du att vi ska sikta på? Kanske första lördagen i månaden. Det låter perfekt.
Det skulle vara en läglig sammankomst. Håller med. Det borde vara något folk ser fram emot. Jag är glad att se det utvecklas. Jag också, Anna. Låt oss göra denna tradition till verklighet. Tillsammans kan vi åstadkomma stora saker. Jag ser fram emot vårt första storytelling-event. Lektion 7. Reflektioner vid solnedgången. Vad är en fråga du ställer dig själv i slutet av dagen? Jag frågar mig ofta, har jag gjort det mesta av min dag? Det är en djupgående fråga. Vad får dig att känna att du lyckats? Jag känner mig framgångsrik när jag slutför mina uppgifter. Jag reflekterar också över mina interaktioner med andra. Det är insiktsfullt. Tror du att relationer avgör vår framgång? Ja, relationer är avgörande. De formar våra upplevelser och känslor. Hur vårdar du dessa relationer? Jag investerar tid i dem. Att lyssna och förstå är viktigt. Tror du att tekniken hjälper eller hindrar denna process? Det är ett tveeggat svärd. Teknik förbinder oss, men det kan skapa avstånd. Det är ett intressant perspektiv. Använder du sociala medier ofta? Jag använder det, men jag begränsar min tid. Det kan vara överväldigande. Hur balanserar du online-livet och det verkliga livet? Jag prioriterar interaktioner ansikte mot ansikte. De känner sig mer meningsfulla. Det är ett klokt tillvägagångssätt. Vad tycker du om på din fritid? Jag älskar att läsa och utforska nya platser. Det driver min kreativitet. Utforskning kan vara berikande. Vilket var ditt senaste äventyr? Jag besökte en närliggande stad förra helgen. Atmosfären var charmig. Det låter förtjusande. Hittade du något särskilt minnesvärt? Ja, jag hittade ett pittoreskt litet café. Kaffet var utsökt. Kaffe kan verkligen vara en härlig upplevelse. Vilken är din favorittyp? Jag njuter av en stark espresso. Det håller mig energisk. Jag föredrar en latte. Det känns tröstande. Vad sägs om mat? Jag älskar att prova olika kök. Var och en berättar en historia. Vilken var den mest oförglömliga maträtten du smakade? En kryddig thailändsk curry. Det var en explosion av smaker. Det låter spännande. Gillar du att laga mat? Jag älskar att laga mat. Det är ett kreativt utlopp för mig. Vad är din signaturrätt? Min signaturrätt är hemlagad pasta. Det är alltid en crowd pleaser. Jag skulle gärna prova det någon gång. Vad inspirerar din matlagning? Att resa inspirerar mig. Varje plats ger nya smaker och tekniker. Finns det några platser du vill besöka? Jag drömmer om att besöka Italien. Deras kök är legendariskt. Italien skulle vara en otrolig upplevelse. Vad tilltalar dig mest? Kultur, historia och naturligtvis maten. Det låter som en perfekt blandning av upplevelser.
Vad motiverar dig att resa? Jag söker nya perspektiv. Resor öppnar mitt sinne för olika kulturer. Det är en underbar utsikt. Hur bär du dessa upplevelser hem? Jag införlivar dem i mitt liv. Jag provar nya recept och delar historier. Att dela berättelser är viktigt. Det förbinder oss. Vilken historia tycker du mest om att dela? Jag tycker om att dela berättelser om mina äventyr. Var och en har en lektion. Lektioner är ovärderliga. Vad är den viktigaste lektionen du har lärt dig? Jag har lärt mig att tiden är dyrbar. Det bör spenderas klokt. Det är en kraftfull lärdom. Hur ser du till att du gör det? Jag reflekterar regelbundet över min dag. Det hjälper mig att prioritera min tid. Reflekterande är nyckeln. Har du lärt dig något överraskande under dina reflektioner? Ja, jag upptäcker ofta att enkla stunder betyder mest. Enkla stunder ger glädje. Vad är ett enkelt ögonblick du värnar om? En solnedgång sett med en vän. Det var lugnt och vackert. Naturen har ett sätt att lugna våra själar. Letar du ofta efter sådana stunder? Det gör jag. De hjälper mig att ladda och hitta tydlighet. Tydlighet är viktigt. Det gör att vi kan fokusera på det som verkligen betyder något. Absolut. Jag fokuserar på tacksamhet. Det förändrar mitt perspektiv. Tacksamhet kan förändra våra liv. Vad är du mest tacksam för? Jag är tacksam för stödjande vänner och familj. De lyfter mig. Stöd är avgörande. Det är det som gör svåra tider hanterbara. Ja, jag värdesätter dem som lyfter mitt humör. Vad sägs om dig? Jag är tacksam för möjligheterna att lära och växa. Kontinuerligt lärande är viktigt. Det håller livet spännande. Det gör det verkligen. Vad är något nytt du vill lära dig? Jag vill lära mig ett nytt språk. Det öppnar upp nya kulturer. Det är ett ädelt mål. Vilket språk intresserar dig mest? Jag dras till spanska. Det är allmänt talat och vackert. Spanska är verkligen ett underbart språk. Har du börjat lära dig? Jag har börjat med nybörjarlektioner. Det är utmanande men roligt. Det är jättebra. Konsekvens är nyckeln till språkinlärning. Jag håller med. Vad sägs om dig? Vad vill du lära dig? Jag vill förbättra mina offentliga talfärdigheter. Det är en värdefull tillgång. Offentligt tal kan öka förtroendet. Hur planerar du att förbättra? Jag planerar att gå med i en lokal talande klubb. Övning gör mäster. Låter som en produktiv strategi. Jag önskar er framgång. Tack! Du kanske kan följa med mig någon gång. Det skulle vara spännande. Vi kunde hjälpa varandra. Samarbete leder ofta till bra resultat. Är resultat. Att lära sig tillsammans kan vara berikande.
Det skulle vara trevligt att dela erfarenheter och tillväxt. Lektion 8. Böckernas komfort. God kväll, Anna. Jag hoppas att du mår bra. God kväll, John. Jag mår väldigt bra, tack. Vad sägs om dig? Jag mår också bra. Jag har funderat på böcker på sistone. Böcker kan vara väldigt tröstande. Har du en favorit? Det gör jag verkligen. Jag återkommer ofta till en specifik bok. Det är intressant. Vilken bok ger dig tröst? Boken är Stolthet och fördom. Jag tycker att det är förtjusande. Jane Austens roman. Vad tycker du om det? Jag uppskattar karaktärsutvecklingen. Elizabeth Bennet är stark och intelligent. Jag håller med. Hennes intelligens är uppfriskande. Den sociala kommentaren är också relevant. Exakt. Det återspeglar samhällets tryck på kvinnor. Det gör det. Och romantiken är fängslande. Mr. Darcy är en övertygande karaktär. Ja, han genomgår betydande tillväxt. Hans resa är inspirerande. Läser du den här boken ofta för tröst? Ja, jag finner tröst i deras sidor. Den välbekanta historien är lugnande. Det är en tröst att återvända till något du älskar. Jag gör samma sak. Vilken bok återvänder du till för tröst? Jag läser ofta Alkemisten av Paulo Coelho. Det är ett underbart val. Vad drar dig till det? Teman för drömmar och öde är kraftfulla. Jag håller med. Resan för självupptäckt är universell. Ja, Santiagos resa resonerar hos många människor. Har du läst den flera gånger? Jag har läst den 4 gånger. Varje gång lär jag mig något nytt. Det är skönheten i god litteratur. Det utvecklas med läsaren. Exakt. Vilken tröst hittar du i Stolthet och fördom? Humorn i dialogen får mig att le. Det lindrar stress. Humor kan vara väldigt terapeutisk. Det underlättar tunga dagar. Jag skrattar ofta högt när jag läser den. Det är underbart. Skratt är viktigt. Det är det verkligen. Delar du dina favoritböcker med vänner? Det gör jag. Jag tycker om att diskutera litteratur. Det öppnar dialogen. Det är ett bra sätt att ansluta. Delade berättelser skapar band. Absolut. Rekommendationer kan leda till nya upptäckter. Har du rekommenderat Alkemisten ännu? Jag har delat det med många vänner. De uppskattar det alltid. Det är fantastiskt. Att dela komfort är en gåva. Jag håller med. Det skapar en gemenskap av läsare. Vilka andra böcker rekommenderar du? Jag älskar också To Kill a Mockingbird. Den har djupa lärdomar. En annan klassiker. Det framhäver moraliskt mod.
Ja, det gör det. Berättelsen är djupgående. Ska vi överväga att skapa en bokklubb? Det är en lysande idé. Det skulle främja stora diskussioner. Jag skulle njuta av att utforska olika perspektiv. Jag också. Det kan vara väldigt berikande. Låt oss börja med våra favoriter. Ja, vi kan bjuda in andra att gå med. Det låter lovande. Jag ser fram emot det. Det gör jag också. Låt oss planera vårt första möte snart. Jag kommer att samla lite material för diskussion. Perfekt. Jag kommer att förbereda några frågor. Tillsammans skapar vi en trevlig upplevelse. Absolut. Litteraturen förenar oss på underbara sätt. Jag kan verkligen inte vänta. Det kommer att bli en härlig resa.